så tänkte jag prata lite om fitta. Mm. Fitta är inte ett fult ord. Det är det första jag vill säga. Ordet fitta kommer från fornsvenskans fittja, som betyder våt ängsmark. Men, din jävla våta ängsmark. Alltså, jag tycker inte att det är en så jäkla bra förlämpning faktiskt. Nej. Ja. Nej. Är det inte bättre att använda ord som faktiskt betyder det man försöker säga till någon? Kan man tycka. Första gången som jag egentligen började ta kampen för ordet fitta var när jag faktiskt var 11. Och då ser jag att ni vet den där stökiga killen i klassen. Han reser sig upp och börjar gå mot mig. Han råkade smälla in sin tå i en byrå. Och skriker, fitta! Varpå jag säger, så säger man inte. Vi stod och argumenterade ganska länge för att han verkade inte alls förstå. För han tyckte ju som att, men jag sa det inte till dig. Jag sa det för att jag gjorde illa foten. Nej, men det spelar ingen roll. Och jag blev skitsur. Jag var jättearg. Mina föräldrar kallades in. Hans föräldrar kallades in. Och vi fick sitta ner efter skolan med läraren. Och alla i rummet, förutom jag, tyckte som att... Ja, men nu har han ju bett om ursäkt. Så... tagga ner. Det är liksom, det är okej nu. Och jag bara, nej, det är inte okej. För ingen verkar ju ha förstått vad det är jag försöker säga. Du säger till mig att mitt könsorgan, lika hemskt som att smälla in en tå i en byrå. Det handlar inte om att jag blir kallad en fitta. Det handlar om att du använder mitt kön som någonting dåligt. Om du nu måste använda ett könsord när du uttrycker din ilska, använd då ditt eget kön. Men använd inte mitt, för jag säger ifrån. Plus att om vi fortsätter att använda fitta som ett skällsord, så kommer det bli väldigt svårt att ändra synen på självaste könet. Då kommer det vara någonting som är fult. Fitta är inte fult. Varför pratar vi aldrig om fitta som någonting fint? Och om vi pratar om fitta, då blir det oftast väldigt oskyldigt. Har ni tänkt på det? Då blir det som att vi ska avdramatisera allt. Avsexualiserat och väldigt blomman. Man ska ta hand om blomman, man ska hålla ihop benen och skydda den. Och din oskuld ska du vara rädd om. Hela samtalet i samhället kring fittan, kring könet, är antingen väldigt, väldigt hårt eller väldigt, väldigt oskyldigt. Och som att det är gjort av glas eller porslin och man måste vara jätterädd om den för att det är så skört. Let's take a moment. Typ säga saker som är sjukt coolt med just fittan. Fittan har klitoris. Awesome! Därav guldig, för det är jackpot. Ding, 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 ding. En annan sjukt bra och cool grej med fitta är att den producerar sitt egna glidmedel. Nummer 3. Ur fittan kommer mens. Utan mens hade det fan inte funnits en endaste jävla människa på den här planeten. Word! Så jag tycker att alla bara ska vara jävligt tacksamma för att det finns folk med fitta som faktiskt blöder. Hallå! Blöda en gång i månaden i princip hela sitt liv utan att dö. Är någon annan jag som tycker att det här är coolt? Hallå! En annan sjukt cool grej med fitta är ju faktiskt att ingen är den andra lik. Så det här när man snackar om hur en fitta ska se ut. Jag knappt vågade vara naken i omklädningsrummet med andra tjejer. För att man skäms över den. Man vill liksom inte visa den. Det är helt orimligt för att alla ser unika ut. Och jag tycker det är så jävla coolt. Fitta är fint. Jag vill inte att ni ska skämmas över den. Du har inte fötts utan en snopp. Du har fått födas med en fitta. Och när ni inser det. Ni tittade, prenumerera, likea videon, kommentera och alltihop, och sen får ni bli superhero-ambassadörer. Gå ut och liksom prata om det jag just pratade om, så kommer jag starta en revolution. En fitt revolution. Tack för att ni lyssnade.